Hej och välkommen till min kanal. Jag heter Jon. Idag gäller det uppgifterna 13-17, 2012 våren, provpass 3, KBA. Jag gjorde videor för 2012 redan i januari 2021. Av någon anledning som jag nu inte förstår kommer jag inte att lägga upp dessa uppgifter. Jag är väldigt tacksam över att en användare har påpekat för mig att de här saknades. Min ambition är ju att ha samtliga kvantuppgifter från 2011 och framåt. Så därför nu 2 år senare så gör jag dessa uppgifter enligt min nya standard. Uppgift 13. X är mellan minus 110 och minus 100 och Y mellan minus 120 och minus 110. Jag ritar en tallinje här. Jag sätter ut de tal som är angivna i uppgiften. Jag markerar då att x är mellan minus 110 och 100. Och det här är ett hemgjort sätt att visa att x inte kan vara minus 110. Den går inte ända fram. Det finns säkert andra noteringssätt. Sak samma med y. Det viktiga här är att ingen av x och y kan vara minus 110. Då frågar vi vem är störst, x eller y? Ja, x ligger alltid på tallinjen då till höger här. Så x är störst. Alltså kvantitet 1 är större än kvantitet 2. Mitt svar blir A. Någon kanske tycker att det är för mycket arbete med att rita en tallinje. Men det är ganska lätt att gå på finter här och tänka att 120 är större än 110 och sådär. Tallinjen är väldigt bra. Uppgift 14. X ligger mellan 0 och 1 och vi ska jämföra x kvadrat med x kub. Jag ritar upp ett litet rudiment till ett koordinatsystem. Det är lite svårt att rita snyggt med den utrustning jag har. Jag markerar punkten 1, x och y 1. Då vet jag ju att den tar bara y lika med x. Den linjen går ju så där. Y är lika med x2. Den går långsammare i början men blir större och blir 1 så skär de med varandra och den går så där. Y är lika med x3 är ännu mer extrem. Den växer väldigt långsamt här i början. Men den kommer att växa väldigt, väldigt snabbt sen. Så mellan 0 och 1 är x3 mindre än vad x2 är. Och om det här känns svårt så kan man ju pröva med att sätta in då, säg 0,1. Om x är lika med 0,1 så är x2 0,1 gånger 0,1. Det blir då 0,01. Och x3 är ännu mindre. Det blir 0,001. Så kvantitet 1, x2, är störst. Så svaret blir A, Adam. Uppgift 15. Det är en cirkel med 2 sektorer. Då den som är grå här är 80%. Står i förutsättningarna. Det innebär att den som är vit här måste vara resten, 20%. Och de frågar hur stor är vinkeln A här? Ja, den är ju rimligtvis då 20% av hela varvet gånger 360 grader. Och detta blir 72 grader. Så A är alltså 72 grader. Det betyder att kvantitet 2 är störst för den är 80 grader. Alltså blir rätt svar B, Bertil. 2 är större än 1. Uppgift 16. Vi har 2 variabler, x och y. Och vi ska jämföra då minus x genom y med minus x genom y. De fintar oss lite grann. De talar om att x är mindre än 0. Som om det hade någon betydelse här. I kvantitet 1, där dividerar vi x med y och sätter ett minustecken framför svaret. I kvantitet 2 så dividerar vi minus x med y.
Jag måste säga att jag kan inte se svårigheten riktigt i den här uppgiften. Det är ju x genom y och ett minustecken i båda fallen. Så de måste bli lika stora. Så mitt svar det blir C, Cesar. Uppgift 17. Vi har en funktion f. Fx är lika med kx plus m. Och då ska vi jämföra kvantiteterna f50 minus f47 med f4 minus f1. Den här uppgiften är intressant och den kan lösas på några olika sätt. Jag börjar med analytiskt. Att jag då sätter in värdena 50 och 47. Då får jag med 50 inne att det här kommer att stå 50k plus m minus 47k minus m. Det blir lika med 3k. Och kvantitet 2, det är då 4k plus m minus, så blir det då 1k minus m är lika med också 3k. Så de är lika stora de här. Svaret det blir då C, 1 är lika med 2. Den här lösningen jag just gav tycker jag är den tråkiga. Jag föredrar nästan alltid grafiska lösningar så jag gör en sån också då. Jag ritar upp ett koordinatsystem. Jag har lite svårt att rita snygga vertikala linjer. I alla fall i detta så ritar jag då in den här funktionen. Den behöver kan se ut någonting sånt där kanske. Den kan luta åt båda hållen och den kan vara mer eller mindre brant. Det här är bara en principiell ritning. Jag tycker jag ser direkt då att om vi vandrar på x-axeln 3 steg åt höger så är det en viss sträcka som vi går uppåt här. Är jag här nere vandrar samma sträcka 3 steg åt höger så kommer det bli lika mycket som y ökar. Så jag tycker att av grafiska skäl så är det direkt uppenbart att de här två kvantiteterna är lika stora. Så återigen blir mitt svar C, Cesar. Tack igen för att du har tittat och jag är väldigt tacksam för att det påpekades att de här uppgifterna inte hade kommit med i mina lösningar. Jag tycker nog att uppgift 16, den med x genom y, var väldigt konstig. Det är så uppenbart vilken lösning den har att jag klarar inte av att ge någon bra förklaring till varför det blir på det sättet. Återigen, tack för titeln och lycka till. Hej då!